Välkomna till geovloggen. Idag har vi tagit oss till Helsingör. Fantastiskt fin stad. 20 minuter med båt däråt så har vi Helsingborg och Sverige. Och bakom mig här har vi Helsingör. Vi tänker att vi ska cykla runt lite här vid Kronoborgs slott och titta lite. Logga några labbar och lite traditionella. Ja, det blir dagens äventyr. Så häng på. Nu trampar vi på och cyklar iväg. Vi står här vid ingången till Kronoborgs slott och ska logga en virtuell. Man ska ta kort på sig själv. Jag vill inte ha solen i bakgrunden, men det kan bli som det blir. Jag jagar skiten. Och sen ska man ha det där miniatyrslottet och det stora slottet. Så då blir det en motsolsbild här. Snyggt, båda där. Där är de med. Och där tar vi bilden. Woho! Den var riktigt bra. Sen ska vi ta oss in här i Kronoborgs slott och titta lite och logga en labb. Och sen så tar vi oss vidare in i Helsingör och loggar lite traditionella. Det blir nice. Vi ska ta reda på om någon gammal kapten dog. Hittar du något? Captain T-Box. Där. Jag ser ett tal. Tredje raden under Pro Patria. Längst ner nästan. Det var det. Jag hade rätt. Cyklar vi vidare till Krodhuset. In the old days, the gunpowder house was used to store gunpowder and bullets as well as the other weapons. On the cannon. Har du hittat något i det? Jag vet inte om det är rätt. Prova. Det står ett årtal, men det är fel. Jaha, här står det något. Ja, det är fel. Ja, det var fel. 2011. Ja. Efter mycket sökande och fundering, vi fick inte ihop det riktigt, så såg jag att det fanns en plats till med 3 andra kanoner. Med ett årtal på. Nej. Ja, det var ju tydligt. Så, och då var det ju jättelätt. Det var. Ja. Så kan det vara. Vi åker vidare mot nästa labbstil. Här ser vi Kronoborgs slott från baksidan. Med den danska flaggan viftande. Dannebrogen kallas den. Nu är vi snart framme vid steg 3. Vi tar inte terrängkörning. The Cannons of Kronoborg. How many beep? Svaret står i frågan. Aha. Bara så du vet. Jag räknar 1, 2. Nej, det var fel. Jaha. Läs frågan. Läser man hela frågan så står det så här. Answer is beep. Det kan vara så att de har tagit bort det som man skulle räkna. Då brukar de göra så här att man skriver in liksom svaret så man kan lösa den ändå. Nu är vi på cyklan igen. Gå in i borgen. Det var en stor knöl.
Varbergen. Då är vi steg 5 av den här labben, precis nedanför slottet. Now you stand at the entrance to the castle itself. Där! Haha, jag svarar rätt. Slutförd och klar. Betyg och recensera. Det här är toppenbetyg på det här. Det är det. Jag rekommenderar starkt detta äventyr. Tack för en fantastiskt fin runda runt slottet. Det vet du då. Kosta. Men det var ju bra. Det var ingen bonus på den här, va? Vi fick inga koordinater. Det står ingenting om det i texten. Att det finns någon labb. Nej. Vi åker vidare genom Helsingör och ska kolla lite andra virtuella där ner mot hamnområdet. Så vi åker vidare. Nu lämnar vi slottet! Ja, det är 9 meter här. 9 meter till nollan? Tradden. Ja, den är här. Och jag trodde det var längre ut. Det kanske är också. Ja, vi är 9 meter från en tradd. 2 meter sedan. Där sitter jag. Ser du något? Här har vi Helsingörs stationshus som började användas 1891. Här finns det en virtuell som vi ska ta och logga. Där man ska ta kort på sig själv och stationshuset samt pelaren som är där borta. Så jag tar 2 bilder härifrån tänkte jag. Har vi stationshuset, stiligt. Och sen har vi pelaren där borta. Där har vi pelaren. Hela den där borta är gjord av svensk granit. Ja, vi ska sätta oss här en stund och fika lite. Sen ska vi lägga upp planeringen inför fortsatt resa genom Helsingör. Är det någon av er som har varit i Helsingör? Vad tycker ni om staden? Skriv gärna någonting i kommentarsfältet om det. Jag tror att det kan vara den där. Nej. Kan det vara den här? Vem kan det vara? Du är min sekreterare. Har du sagt upp mig? Det går inte. Man kan inte säga upp sig från sekreterarjobbet. Men jag missköter mig tillräckligt mycket.
Börja signa med något annat nick eller? Ja, då får vi ha så här, utvecklingssamtal. Ja. Det går liksom inte att säga upp sig från sekreteraryrket hos geologgen. Mitt inne i stan är väldigt många mugglare. Mugglare! Återställ. Vi fortsätter cyklingen däråt. Men det går ju bra det här. Ja. Gillar du att cykla? Ja. Då har vi kommit fram till dagens sista cache. Det är en traditionell. 1 meter. 1 meter. Ja. Ja, 16 favoritpoäng. Ja, bara leta här under bänken då. Titta då. Nej. Jag har 4 skruvar här och du har 4 skruvar på din sida. Ja. Här är något. Ja, han sitter inne. Den var bra gömd. Ja, den var nu. Den var bra gömd. Nej, nu är vi svettiga och ska packa ihop. Åka vidare på vår resa i Danmark. Tusen tack för att ni har tittat. Och vad ska man göra nu? Gissar att du tänker att man ska liksom följa, prenumerera Ja, man och ska kommentera. prenumerera, gilla och dela videon. Och gå in och följ henne på Instagram. Kadit Geocaching. Det blir bra. Tack för att ni har tittat och ha det bra. Hej då!